Hur går det med körkortet? Ja, det har jag ingen kvar. Åh, oh, fan! Är det för jävla knappt du har? Hej på dig! Oh, hej. Jävlar, det börjar regna, vad fan? Det börjar regna. Det var skönt. Hej och välkomna tillbaka till en ny video. Idag ska jag berätta lite om min vattenskoter som har rasat. Något jävla drev gick av och åkte in i motorn så det blev bara skrot och molekyler av allting. Så den kommer kosta 43 000 att laga. Jättekul, not. Sungen kommer hit. Hårdrocksdåren från Instagram. Jag har köpt en ny drönare så vi ska köra lite unboxing på den. Riktigt fet drönare, tror jag. Jag bara klickade hem någonting, men jag såg att det stod att man kunde filma i 4K i 60 fps. Så det lät ju jävligt nice. Vi ska kolla över en fastighet som jag har köpt. Jag ska visa lite vad det kommer bli där, hur det ser ut nu och hur det kommer bli. Och vi ska busringa lite, så det blir the days. Men ni får hänga med. Nu kommer han nog förresten. Sen ska vi skicka lite högtalare och grejer till de som vi lottade ut i förra videon. Grejer! Tjena, ja. Livros! Tjena det! Hur går det med körkortet? Ja, det har jag ingen kvar. Åh, oh, fan! Är det för jävla knatt du har? Hej på det! Ja, hej på det! Det var sungen. Han ser ni också på YouTube-racet den 8 augusti på Tierp Arena. Missa inte det! Ja, där drog han. Sungen. Det snabba bollar. Sungen 666 heter han på Instagram. Gå in och följ honom, han är skitrolig. Nu går vi in och kollar på min nya drönare. Ja, vi ska skicka iväg de här jävlarna. Alltså, jag borde ha gjort det tidigare, men det är så jävla svårt att få reda på vem det är som har vunnit. För även om det står så här, det är Kalle Moreus som har vunnit. Så är det ju typ 1000 olika Kalle Moreus som skickar till mig och bara, det är jag som är Kalle Moreus. Och bara ska försöka liksom så här bluffa till sig. Vilket är skittragiskt. Men då ska vi skicka iväg idag. Och sen har jag fått paket. Jag hade en drönare. En DJI Phantom 4. Som kraschade. När jag skulle flyga ut här. Så att... ja, och nu när jag lagade den gjorde jag, men det står typ att den behövs kalibreras och när jag kalibrerar den så funkar den ändå inte. Så är det någon som vill köpa en Phantom 4 som reservdelspryl eller någonting så ja, har jag en till salu. Men det här är någonting annat där. Den här ser så jävla fattig ut, men den ska alltså kunna filma i 4K 60 fps. Och det är ju rätt bra. Let's open this, bitch. Men för helvete, för helvete. DJI. Åh, vad liten. Vad liten den var. Åh, jag hatar sånt här. Att hålla på och installera. Vi gör så här. Jag kopplar ihop den här skiten. Och sen provflyger vi. Och så filmar jag den här fastigheten som jag har köpt. Så får ni se lite hur den ser ut. Och så ska jag förklara lite vad det kommer bli utav den. Har ni testat den här nya keso vanilj? Keso brukar ju vara ganska äckligt, jag har haft väldigt svårt för det, men den här är skitgod på riktigt, det är som godis. Så testa den. I min bästa smoothie då har vi havregryn. Så att det blir som pulver liksom. Och
gammal röten banana. Kolla här då, chokladdryck. Åh, fattar du vad gött det kan bli eller? Det var så blueberry. Pinnaive. Blåbär. Jo, skoten rasade ju. Åkte en timme. Så rasade kompressorn. Och bieffekterna på det var att det kom in massa skrot i motorn som gjorde att det kostade 43 000 att laga. Kul. Hela sommaren blåser förbi. En av de bästa somrarna på hur många år som helst. Om man bortser från 2018 eller fan det var när det var så sjukt varmt. I alla fall, det blåser förbi och skoter står på verkstad. Och det kostar 43 000 att laga. Och det är en timme. Jag hade liggen kunnat köpt en sprillans ny. Mm. Så är det med det. Det är dyrt med leksaker. Mm. Så där, då ska jag hoppa på cykeln, cykla iväg till ICA Maxi och skicka iväg de här grejerna. Jag har ingen körkort så jag får cykla vart jag än ska, men det skiter väl jag i för jag är en glad och positiv själ. Jag cyklar och det är nice. Man får frisk luft och kondition och motion och allt vad fan det heter. Studio.com, där kan du gå ut och beställa vad du vill om du anger Livros i rabattkods Grace Moisen. Så får du 15% rabatt på allting, så Studio.com anger Livros för 15% rabatt. Och de här skickar vi iväg till två lyckliga jävla dårar som vann de här i förra videon. Så är det med det. Tjena, tjena. Hej. Hej. Jag köpte en ny drönare. Vad sa du? Jag köpte en ny drönare. Hej, hej. Propeller installation error. Check whether propellers are installed. Installed the current place. Dunk. I've never seen you clearer than that. We're flying high. Floating somewhere up in the clouds. Going out of ourselves, can we feel it? Almost like I don't know if it's real. Cause when we're doing our thing, we're the wheels that won't stop turning. So take me on a trip, trip, trip. Jävlar, det börjar regna, vad fan ska vi göra? Det börjar regna, jävla skit. Fan, det börjar regna förut. Börjar regna. Det blev lite krångel, men vi provar igen. Byggnaden har jag visat förut, men jag har inte direkt gått in jättemycket i detalj på hur det kommer bli. Det är två våningar, 500 kvadratmeter per våning, det kommer vara gym på de två våningarna. Sa jag att det var två våningar? Det är två våningar som det ska vara gym på, det är tre våningar i huset. Två våningar ska vara gym, uppe och nere. Uppe ska det vara lite, typ konditionsmaskiner och maskiner. Nere ska det vara mer fria vikter, lite mer liksom hantlar, bänkpressar, knäböj och såna här saker. Det kommer även vara strongman-avdelning och det kommer även vara crossfit. Eftersom det är så stort så finns det plats för allt. Det kommer även finnas, alltså min vision är att, för det finns så många olika rum som jag tänkte att jag skulle kunna hyra ut till massör, naprapat. Ja, det kommer finnas solarium, det kommer finnas massage. Ja, det kommer finnas allting här. Det kommer även finnas utegym
Så det kommer finnas på baksidan här, så kommer det, kommer jag, vad heter det, inhängna. Och där kommer det liksom finnas hunterställ och crossfit-ställningar och allt möjligt skit. Så det kommer finnas, som sagt, det ekar lite här, jag upprepar mig, ute gym. Det kommer finnas allt. Det kommer bli Kristinehamns i särklass bästa gym. Och kanske en av Sveriges bästa gym, förhoppningsvis. Ja, det är väl ungefär så det kommer bli. Jag tänkte att vi ska gå in lite och titta. Vi har inte börjat renovera här än, men vi ska dra igång med det när som helst. De har precis börjat tömt här, så att lokalen är inte helt tom. Vi är precis i en övergång liksom med gamla ägaren, håller på att flytta ut sina grejer och sådär. Så ja, vi går väl in. Det är inte mycket att se nu, det är liksom massor med väggar och det har varit en gammal matsal här förut. Så att ja, allt där ska rivas, väggar och allting ska rivas, det blir stora öppna ytor, nya fönster, du ser en gummimatta, annan belysning. Så det är liksom inte så mycket att se nu, men jag tänkte ändå att jag ska dela med mig lite av mina visioner. Här uppe blir det alltså maskiner, kardiomaskiner och kondition och såna här saker. Omklädningsrum, duschar, bastu och såna här saker kommer vara här uppe. Sen kommer det vara en trappa ner. Så kommer det vara... Oj. Resten av gymmet är en trappa ner. Det är väldigt svårt att sätta sig in, det är så jävla mycket grejer, så att det är bättre att vi filmar här när det är lite mer space. Det är så himla mycket grejer som ska ut, alltså det ska ju rivas ut allting. Men precis som där uppe ska det bara rivas väggar och sådär, så det blir öppna ytor. Och det här blir då plan 2 eller plan ner, eller fan säger man. Där det blir fria vikter, crossfit, strongman, liksom styrkelyftsavdelning och ja, mycket speglar, hantlar, skivstänger, ni fattar. Det är 500 kvadratmeter per våning. Så det blir ungefär 1000 kvadratmeter gym inomhus och sen kommer det bli ungefär 500 kvadratmeter gym utomhus. Det blir 1500 kvadratmeter gym. Det kommer bli helt crazy. Och det som inte kommer finnas på det här gymmet kommer inte vara värt att finnas på ett gym. Så ungefär så tänker jag. Det kommer bli helt sjukt. Och om allting går som det ska, så ska det här öppna nästa år då. I Kristinehamn. Så 2021. Nu går vi ner till våningen under. Ska jag berätta hur det ska bli där. Det är många som undrar. Han går med den där sportbyshallen då du sa att du skulle bygga. I och för sig mest på Flashback de frågar så. Och det kommer bli. Och ni ska förstå varför det kommer bli sportbyshall här snart. Det fanns det hiss. En ganska sjuk grej med den här byggnaden är att det finns en kulvert in till sjukhuset. Här då hade jag tänkt att vi skulle såga upp. Och här blir det som en infart. Men anledningen till att jag vill ha sportbilsbutik här nere, eller sportbilshall, är på grund av takhöjden. Som ni ser så är det jävligt lågt i tak. Och först så tänkte jag så här, vad fan kan man ha för verksamhet här? Jag tänkte att man skulle kunna hyra ut det på något sätt. Det är kul att fundera på, det finns ju liksom ingenting man kan ha där det är så liksom så här låg takhöjd. Men så kom jag på en Lambo, den är fan lite högre än så här. Så kanske. Jag menar, då kommer det inte se ut som att det är låg takhöjd där inne. När det står en massa låga sportbilar. Och jag har alltid velat haft en liksom egentligen bil
handlarfirma överlag, eftersom då kan man sälja på finansiering och då blir det så mycket enklare att sälja och mycket enklare att tjäna pengar när man kan ha finansieringsavtal. Men du får inte ha finansiering om du inte har en lokal där du får plats med bilar och du måste ha någonstans att ställa utanför. Och jag har varit lite snål, alla lokaler som jag haft innan har jag velat hyrt ut för jag vill ha hyresintäkterna. Men den här lokalen är egentligen helt omöjlig att bedriva en verksamhet i eftersom det är så lågt i tak. Tills jag kom på den här idén. Så jag tänkte att jag gör så här. Jag bygger om det här, målar upp allting. Vad kan det finnas, typ 10 rum där man kan ha konferensrum, kontor, biljardrum, allt möjligt. Och sen har vi de här stora öppna ytorna som jag visar här och här inne. Och det här är också 500 kvadratmeter. Så då kan man ställa, hur många bilar kan man ställa? 1, 2, 3, 4, ja, det får plats med mängder med bilar här inne. Men ja, man börjar väl med en, tänker jag. Köper en riktigt fet sportbil, ställer in här. Eller ett par får man nog ha. Sen har lite kompisar som har lite snygga bilar som kan ställa in dem här så att det inte är helt tomt och ekar tomt. För en sån här Lambo kostar ju ändå någon mille. Och jag är inte gjord av pengar, även om jag vill att det skulle vara så. Ja, men så tänker jag. Sportbilshall. Ni får liksom ha lite, visualisera lite. Målade betonggolv, målade väggar. Och så riktigt schysst belysning och så flashiga röda Ferraris och så här liksom. Kommer bli hur nice som helst. Så ja, nu har jag inte visat nästan. Nu har jag knappt visat någonting utav den här lokalen eftersom det är så, det är ungefär vad fan kan det vara. Ja, vad kan det vara? Kanske 8 toaletter, 3 kök. Kanske 55 olika små rum. Kontorslokaler, konferensrum. Det finns allt i den här lokalen. Den är på 1500 kvadratmeter och den är idiotstor. Och det här är det mest spännande projektet jag har just nu, för att det finns så mycket rum och så mycket möjligheter, så mycket potential, så att jag går runt och fantiserar hela tiden vad jag kan starta här, vad kan jag göra här, vad kan jag hyra ut här, vad kan jag göra liksom så här. Det här älskar jag verkligen. Det är som att öppna julkalendern. Man går runt och tittar och öppnar en dörr så hittar man någonting nytt varje dag. Bara, åh, vad fan är det här? Så ja, det är skitkul. Nu går vi ut och kollar lite på utsidan. På utsidan tänker jag också ha bilar. Men det kommer även bli ett utegym då, som jag sa. Här nere bakom mig är kapellet. Och där var det sån Jesus altar och grejer förut, tror jag. Eller vad fan det heter. Dit man fick gå och ta farväl av de som dog på sjukhuset förut. Som sagt, så finns det en kulvert från byggnad, från den här byggnaden stora ända in till sjukhuset under mark. Helt sjuk byggnad. Tycker det här är sjukt. Jag tycker det här är sjukt spännande. Kapellet är i alla fall, det är väl den enda lokalen som jag inte kommer använda själv. Så det är till uthyre som någon är intresserad. Det finns en stor port som ni ser. Det finns två ingångar till. Det finns kök, toalett. Ja, innanför porten där har de haft någon trädgårdstraktor och sådär. Det är någon sån här trädgårdsverksamhet som har haft sin firma där förut. Det finns även en våning, en undervåning. Jag tror hela byggnaden är på typ 70 kvadratmeter gånger 2 då. Så om det är någon som vill hyra det så är det bara att säga till. Det är perfekt för dig som vill bedriva en verksamhet som har någonting lite mindre. Eller inte fan vet jag. Jag tror till och med man kan bo där inne. Här i busken bakom mig kommer den här nedfarten vara till för att åka in till den här bilhallen, eller vad fan man säger. Så här ska det grävas ur då och sättas in en stor port och sen ett stort skyltfönster, tänker jag. Med sen jalousigaller på, så att man kan hissa upp det och så ser man bilarna liksom när man är här, och annars är det låst som fan och så ser man ingenting in. Skitsmidigt. Här bak då så tänker jag att det ska vara en liten inhägnad för bilar här typ. Fram till det här huset. Så. Och så fram till byggnaden typ. Och sen här inne ska det vara utegym. Så det kommer bli hur häftigt som helst. Jag vet inte om ni har sett sån här i LA. Vad heter det? Venice Beach eller vad heter det? Där de kan stå och träna utomhus här. Det känns så jävla nice när solen gassar och man kan gå ut och köra lite curls i stekande solsken. Riktigt nice, tänker jag.
Jag vet inte, man behöver ha lite crazy brain för att kunna liksom visualisera och kunna skapa såna här saker, men jag tänker även en annan sjuk grej. En annan sjuk grej jag tänker är på taket där uppe skulle man kunna ha värsta terrassen. Det vet ju inte ni som inte bor här i stan, men ni som bor här i stan vet ju hur det är när man är uppe på sjukhuset och tittar ut genom fönstret. Man ser ju hela Kristinehamn och man ser typ halvvägs till Karlskoga och halvvägs till Karlstad. Och uppe på taket här, den här byggnaden ligger redan på en höjd. Så man ser liksom hela fucking stan där uppifrån. Det skulle kunna bli en riktigt sjuk terrass och där skulle man kunna ha, jag inte vet jag, något café eller någonting liksom. Utkikscaféet. Nej, men ungefär så tänker jag med den här byggnaden. Ni kommer att få se mer snart. Vi ska dra igång och renovera den här alldeles strax faktiskt. Så att det kommer smälla upp ett gym här snart. One Life Gym i Kristinehamn. Kommer bli kanske Sveriges bästa gym. Fan, det är sjukt. Det är sjukt. Hej och välkommen till ICA Maxi i Kristinehamn. Och tryck 4 för övriga livsmedel. Hej, ICA Maxi. Du pratar med Lena. Ja, tjena. Jag tänkte kolla mer om ni har sånt här nermalt renhorn. Sånt potenshöjande renhorn, sånt nermalt renhorn. Till, vad är det för något? Jag vet inte vad det är. Det är potenshöjande, alltså så att man får erektion. Det är inte mat, eller hur? Jo, man äter det alltså, men det är ju det är nermalt renhorn. Ja, den har jag köpt, men det är lite svårt att få tag i. Vad sa du? Ja, jag har köpt den tidigare, men det är lite svårt att få tag i. Det är så att man får en riktigt hård. Ja, men var fint brukar i butiken, vet du? Jag vet inte om det är bland kosttillskotten eller det. Okej, kanske där. Jag kan springa dit och kolla. Ja, gör det. För jag ska på dejt. Är det tabletter eller någonting? Ja, eller pulver. Ja, okay. För jag ska ju ut i helgen så att... Jag är nästan där. Mm. Annars kanske apoteket har, kan du fråga dem där? Tror du att, vänta. Så vad sa du att det heter? Potenshöjande, nermalt renhorn. Annars kolla om de har någonting annat potenshöjande inne på apoteket. Jag kan springa dit. Mm, tack. Du kan fråga på apoteket där kanske annars. Ja, jag står här men de pratar med en kund. Mm. Så jag väntar lite bara. Mm. Ett ögonblick bara. Ja. Jag väntar bara i kön. Mm. Apoteket. Ja, hej. Så jag tänkte kolla om ni har något potenshöjande. Alltså nermalt renhorn. Batteriet dog ju i kamerajäveln när jag höll på och busringde, men de hade i alla fall ingen nermalt renhorn. De hade aldrig hört talas om det. Och ja, nermalt renhorn finns det nog, men att det skulle vara potenshöjande, det var ju ett hittepå var det ju. Ja. Synd. Ja, fy fan. Så jag visar här när Kajsa håller på och gräver. Hon är så jävla bra när vi försöker göra fint här, så bara gräver hon upp stora hål som vi får ösa igen här varenda dag typ. Och det är som en jävla mullvad. Eller vad säger du? Lilla råttsvans. Kom hit med det. Kom hit med det, Kajsa. Jag hade tänkt att ha värsta storytime och grejer, men jag känner att jag orkar inte. Jag är så jävla mätt. Jag åt så jävla mycket pizza nyss. Så jag skiter i det. Det får bli The Days. Det blev en liten hoppa upp i sadeln film. Jag har inte lagt ut någon film på flera veckor. En månad kanske, jag vet inte. Skitsamma. Så är det med det. Missa inte YouTube-racet 8 augusti på Tierp Arena. Gå ut på youtuberacet.se så får ni se. Läsa lite mer information om det. Kanske anmäla er som publik eller anmäla er som tävlande. Eller ja,
om det är någonting ni undrar. Ja, annonsera gratis på bolagsmarknad.com. En bolagsmarknad är som en annonsplats, precis som blocket.se eller Hemnet. Ja, fast det är helt gratis då. Det kostar ingenting. Mm. Ja, ja, ja. Så ses vi i nästa video. Ha det bra. Hej. Jag tog tag i en drönare så skar jag upp i landet.